Vi står og støyle av 8 og 200 meter fri for menn, og han kommer fram mot det. Og så kommer han mål, og han nummer 1, og han ved vunnet 1-24-6-12. Og så gjerne kommer 2-eren 1-0-3-5-4, og så kommer 3-eren 1-1-3-8-12. Her Paul, nu tar lukka istället få att det guldmatchen. Ja, det skulle de få. Det att en capping som Jackson du vantar inför att gänga. Ja, jag skulle vinna. Det var inte som att jag har sagt capping snä en tid som jag så något landa specialiserar mig i och det att jag får att som jag så shot det bara till att och jag gör inte ett det stafetten med slagast. Du är kanske inte behövs det så med så kött som du gör det nu. Nej, det var väl framför allt. Ja, håll 3 sekunder framför nummer 2 så nej, men det fullt skott lägga. Rocknar det ofta vi små marginaler om tar det vinna. Inte tar det så långt. Det är mer haltrus och 100 meter, helst haltrus meter, men nej, det här var inte nog små marginaler som gjort det. Så nu var det så inte mer kväll så här. Men det kan ha 5 guldmedaljer i hus i det. Vad helt om det? Det är öliga sånt låt. Helt otroligt när som man inte förväntas nog och det är alltid öliga sånt låt och det var ju spär gå framst ner. Det är otroligt. Det var så jag kunde faktiskt när jag var vunnit 4 av den här guldmatchen. Helt du att här börjar det manna sig upp mot mannen nu. Det är säkert. Ja, okej, ja. Och mina jag time capping nu. Det är sen jag capping. Ja, det är just det. Men det är ganska gott för det lie att det blir en avskapping med den konfölsen hör mig och man får inte med. Ja, det är nämligen att jag nu går finns mer Brian Hopen och finns så då bara hoppa att nästa 2 åren så blir det ännu bättre och högre toppar så det är så är det inte vi några spårningar om man vinner alla kappingarna. För att vara den nästa kappingen som tog för det låt här gå i? Det vet jag inte ordentligt än, men jag har så tror jag enstaka kappingar och stafettemarschen och hoppa det går bättre. Till mig går så. Redan får man en gått hem marschen. Einstagningar så stafetterna det ska inte kicka efter det vinner. Nej, man älskar att vara så galet att det var 2 lycka avhäpp med det. Nej, det hoppas jag inte det är väl öliga tjejligt. Så lockar vi oss ner gott till någon annan frän och gå ett ny morgon. Tack för det.